Bra ett TV presenteras av PVC och Gnytt.se. Ja, och bra i tjejerna vinner alltså den här matchen till slut efter stor dramatik. Jag skulle säga det också att vi hade lite ljudproblem i början av programmet, det beklagar vi, men nu hoppas vi att ni hör oss ordentligt igen. Gabby Olén, som alltså är med i studion här, såg vi göra ännu en heroisk insats. Jag tycker att det verkar som att ni har en otrolig laganda i bra just nu. Ni kommer i underlägen, vänder och kämpar till seger, två matcher i rad på det här viset. Ja, det stämmer. Vi spelar bra i slutet av matcherna och kommer igen och vinner matcherna. Mm. Det är en god stämning mellan er tjejer som spelar. Ja, det är jättebra både på träningar och matcher och privat. När man ser dig så får man en känsla av att du tänker kämpa till sista blodsdroppen i varje match. Du vägrar att ge upp en match. Ja, det är. Är du en dålig förlorare? Ja, det är. Jag vet att de brukar säga i sporthallen i Huskvarna att när Brahes damer har förlorat en match, då ska man undvika att gå i närheten av dig, för du är arg flera timmar efteråt. Ja, det kan stämma ibland. Du har ju varit och spelat i Amerika i 3 säsonger, i high school och college-ligor. Tror du att den amerikanska synen på basketboll har påverkat dig också, det här the winner takes it all-mentaliteten lite grann? Ja, jag tror att jag har blivit lite påverkad av det. För jag innan var nog inte så mycket för att vinna. Då var det mer för kul, men nu måste jag vinna, eller måste vinna alltid. Din spelstil är väldigt rolig att titta på. Du jobbar över en stor yta på planen och är väldigt snabb, dribblar gärna. Varför har du valt en sådan spelstil? Ja, jag vet inte riktigt. Jag vet faktiskt, ja. Du är inte så hiskligt lång. Nej, det är jag inte. Jag måste göra någonting. Jag är en lilla och ska dribbla upp bollen. Hur många poäng gjorde du senast mot Bro? Ja, jag vet faktiskt inte riktigt hur mycket det var. 25, 26 någonting tror jag. Mm, det kan du har haft bra poäng nästan hela säsongen. Ja, men poängen, så det är inte så viktigt vem som gör poängen. Det får jag få chansen så skjuter jag kanske och sen på annars passar. Du har ju inte varit med och spelat något elitserie kvar eller elitserie för bra. Det borde väl vara dags nu? Ja, det tycker jag också. Hoppas vi går till kval och går upp i elitserien. Tycker du att inställningen till tjejbasket har förändrats lite grann? Vi har ju sett Arvika ha stora framgångar nu det senaste halvåret. Börjar man ta er mera på allvar, tycker du? Ja, jag tror att det har påverkat dambasket överhuvudtaget i hela Sverige. Att folk börjar titta mer och intressera sig mer för dambasket. Så jag tror att det har hjälpt oss lite grann. För dambasket, det är ju minst lika roligt som herrbasket. Ja visst, mycket roligare nästa. Mycket roligare, säger Gabby Olén. Jaha du, nu har vi snackat så mycket om tjejerna att väl ni som vill se grabbar spela nästan börjar tröttna på oss. Men lugn, Brahes herrar, de var också i Örebro och mötte Bro igår. Ett Bro med gamle Brahe-bekantingen Fredrik Hedin i laget. I höstas så utklassade Brahe Bro på sin hemmaplan i Huskvarna. Den här gången blev motståndet betydligt värre. Det är Bro som leder, 75-69 när vi kommer in. Men det är Brahe som har gjort 11 poäng i rad. Lasse Nordmalm kommenterar. Följ Brahe Basket på Facebook, Twitter och andra sociala medier. Länkar hittar ni i beskrivningen.